musik tyckte jag det såg ut som. Ja, det är House of Death Cult. Vad sa du? Ser du mig i bild? Oj. Får jag kamma till nu då? Är det sant? Oj, nu får jag skärpa mig nu. Ja, men det är väl här. Nu blir jag helt skakig. Alltså. Nu blir, känner jag mig som Peter Gide. Ja, det är bra, Sivert, att du är varna med. Hur ser det? Har jag hörlursfrilla eller? Ja, för jag är det. Får lägga make. Ja, det är bra. Ja, jag blir helt allvar jobbigt faktiskt. Jag har alltid prisat det här med att ha radioutseende helt plötsligt. Så. Ja, så. Det är så låg upplösning, eller? Ja, är det låg upplösning? Är det en autograf på gång? Ja, jag förstår. Flickan och kråkan då? Ja, just det. Då kör vi en 10. Timbuktu gav sig på flickan och kråkan, en låt som ju tolkades i ett tv-program och efter det har fått mycket radiotid. Och jag är hemma hos Henrik Lövenhamn, som jag vet är väldigt musikintresserad. Henrik, vad tycker du om den här låten, Flickan och kråkan med Timbuktu? Jag tycker att Timbuktu har gjort den väldigt bra. Bättre än vi. Bättre än originalet alltså, enligt Henrik som ju är DJ. Du får berätta om det. Ja, jag har hållit på med det väldigt länge sedan 16, 17, 18 års ålder. Men jag har trappat ner rätt rejält nu på senare år. Varför det? Barn, Gotland, Visby, inte lika många ställen att spela på och sådär. Inte lika mycket tid. Du, kan du göra en snabb analys av vad folk vill ha på ett dansgolv då, utifrån din erfarenhet? Jag tror man vill ha sväng och energi och fart. För när jag spelar här i Visby så måste det inte vara hits, det kan vara okända låtar också. Bara med bra så dansar folk. Intressant analys där, och du är lite av en analytiker, går jag ut med. Och det gör jag efter att ha varit inne på din blogg. För du har en sån där du skriver ganska frekvent. Du får berätta, vad är det du skriver om? Egentligen allting, allt möjligt, men det blir väldigt mycket medier och sociala medier. Även om det kan vara mycket annat också. Men det blir väldigt mycket just Gotlands syn på medier och hur vi använder sociala medier och liknande. Vad är det som intresserar dig med det här? Mekanismerna och hur vi vanliga människor kan utmana de stora så att säga, medieaktörerna. Helt plötsligt kan vi också vara med och rapportera om nyheter. Du, vad tycker du om det gotländska medielandskapet då? Det är ju relativt litet. Det är ju egentligen bara två stora aktörer egentligen. Det är radion och det är tidningarna. Så där finns det utrymme för lite konkurrens. På vilket sätt menar du att den konkurrensen skulle se ut? Ja, vi fick ju en idé där i fredags och framförallt nu i början på veckan att kanske behövs lokala bloggare som slår sig ihop ett nätverk och börjar rapportera nyheter på ett väldigt lokalt sätt. Och hur tänker du att det skulle se ut? Det är ju svårt, det finns ju inget riktigt bra exempel. Det var ju en stor så här, man trodde att det skulle vara den stora grejen med bloggandet när det satte igång. Och det har inte riktigt hänt. Men tanken är att det kanske finns några stycken som bara bloggar om innerstan och så några som bara bloggar om det som händer söder om Visby, det som händer norr om Visby, någon som bloggar om Hemse. Och så samlar man ihop allt det här i en enda stor nyhetssajt, liksom. Men är det här något som du ska fullfölja? För det var en idé du fick i fredag, så. Ja, jag vet inte. Jag har blivit kontaktad av några kompisar som tycker att det här är jättekul idé och faktiskt vill träffas. Vi ska försöka ses nästa vecka och faktiskt bena ut om det är möjligt. För att problemet är ju att hitta tillräckligt många som vill vara med och man behöver en uthållighet och man behöver någon sorts plan och styrning och så vidare. Så att vi får se om tiden räcker till.
Men du, vilka händelser tycker du att radion och tidningarna, som du sa, missar i dagsläget? Ja, kanske de här hyperlokala lite mindre. Men samtidigt, ni är bra på det också. Alltså, det är nog inte så mycket att ni missar saker. Det kanske blir som mer annan nyhetsvärdering ibland och lite mer lokal anknytning kanske. Framförallt lite snabbare ibland. Men det är, alltså, ni ändrar er och tidningen ändrar sig, så att det är ju på väg dit. Du var ju med om en intressant mediehändelse nu i veckan. Du får berätta. Ja, det är intressant att man ska slå besöksrekord på bloggen på en sån sak. Det var ju först när bilen som körde fast på Vårtorpegatan i söndags. Och då när vi ser det lite varför inte radion och tidningarna var nere och tog bild. När det fanns en annan sajt som faktiskt tog en bild och fick väldigt stor genomslag på den. Och sen körde fast en bil igen i måndags. Och då får jag reda på det väldigt tidigt. Och jag lägger ut det på min blogg. Och får hur mycket träffar som helst på det. För det sprids av radio, tidningar och tv och liknande. Så att det blev väldigt stor trafik helt plötsligt på min blogg. Har du analyserat varför det här var så intressant? Jag tror det var slumpen att det helt enkelt var två bilar på två dagar. Och att det kanske var lite tyst annars. Man var lite trött på Ranelid-rapporteringen och då var det lite kul att ha en fastkörd bil. Du, det här med sociala medier är du någonting utav en expert på. Du är duktig på det och du föreläser också om det. Vad är grejen med sociala medier som bloggar och Facebook och Twitter och allt vad det är? Vad är grejen? Alltså, ja, mycket är det där sociala. Att alltså, är man social person så blir det också väldigt kul att vara social i alla kanaler. Jag lär känna hur mycket folk som helst och det är lite här känslan att man kan åka till Stockholm och ha en eftermiddag och ingenting att göra, men det finns alltid någon på Twitter man kan få tag i och träffa på en fika. Och sen är det ju nyhetsjunkie, så det kommer ju oerhört mycket nyheter den vägen också. Och sen är det ju det här att det är ju vi som fyller på med innehållet. Att det är liksom, vi behöver inte köpa det som andra ger oss, utan vi kan själva bedöma och plocka och vara med och rapportera. Du, när och hur kom du i kontakt med det här från början? Det var väl på högskolan här i Visby. När vi fick riktigt internet när vi flyttade ner till hamnen. Och jag var med på det i postlistor som bara postade saker som handlade om basketlaget och sen Los Lakers. Då var vi säkert 500-600 över hela världen som skickade mejl till varandra om bara det här basketlaget. Och det är ju ett socialt medier och då fanns det ju också andra typer av forum och liknande. Så det var ju där runt 94-95 någonstans. Och det var ju socialt då också, men det hette inte sociala medier. Kunde du då förutspå hur det skulle slå ut 15 år senare eller vad det nu blir idag när det har blivit så stort? Jag tänkte nog att det kommer att följa internetutvecklingen i sig. Att ju fler som får internet, desto fler kommer att börja bli sociala. Men sen kunde det ingen riktigt förutspå Facebooks liksom tillväxt. Det är omöjligt. De andra medierna som kom innan var ju stora. Lunarstorm var ju väldigt stort i Sverige. Men det som hände på Facebook tror jag ingen riktigt var beredd på. Att det är ju skithäftigt. Om du får se in i framtiden då, hur kommer utvecklingen se ut, tror du? Svårt att säga. En del tror att i framtiden så är det Facebook som är internet. Det tror jag inte riktigt. Jag tror det kommer att splittras upp och till slut kommer även Facebook att bli mer uppdelat. Och man kommer att kanske hänga mer på mer ämnesrelaterade forum igen. Men det är ju svårt att veta. Det är ju nu är det helt plötsligt inte bara datanördarna som är med, utan nu är det ju alla som är med. Så det vet man inte. Det är bara att se på ungdomarna idag hur de kommunicerar med SMS och liknande. Vi får inte komma ihåg. Du, Henrik, om vi tar bort det här livet på nätet som det brukar heta lite konstigt. Vad finns det för viktiga delar i ditt liv utanför det elektroniska? Ja, det är ju barn och sambo som är det viktigast. Det är ju alltid såklart. Det är ju den största delen av livet. Så det tar ju väldigt mycket tid såklart. Och förutom det så försöker jag chilla in
så mycket musik och så mycket basket som det bara går på den lilla tid som finns kvar där. Så det är ju väldigt mycket. Och basket, spelar du själv nu? Spelar och spelar. Vi är några som är lite äldre, kan säga, som tränar på onsdagar. Och det brukar vara, det är bra kvalitet och bra tempo, så det är kul. Men det är ju motionsnivå så att säga, vi tävlar ingenting. Vi kör lite tävlingsmatcher mot fastnadslagen och då, men det är mest för att det är väldigt roligt. Och avslutningsvis så kanske vi ska säga det också, att du jobbar ju inte med din blogg på heltid, utan du har ju ett annat arbete som ligger i gränslandet, det ligger nära i alla fall. Mm. Jag jobbar på Riksantikvarieämbetet med just webb, med webbplatser och sociala medier och hela den biten. Det är vad jag gör. Och du har valt att bo väldigt centralt för det, för du har två skolor väldigt nära dig, vid Sevens väg vi är på, och sen så ligger ju jobbet här borta, där vi också normalt brukar husera. Tack så mycket Henrik Löfvenhamn för att jag fick komma hem till dig. Tack så mycket. I Gotland runt, som alltså sänds ifrån Länna-området idag. Sivert Nordström har varit tekniker, jag som heter Jakob Larsson har varit här. Och Malin Nordström, hur har du upplevt den här sändningen?